Tack! Jesper, till 2 veckor när vi springer. Ska ni springa det här? Vi går vid, men vi springer under 8. Okej, okay, nu måste vi akta, för han kanske springer rakt på din näsa. Kom, kom. Det är bra, Johan. Sen här efter kommer pappa injoggande. Ja, förvänat till Johan. Bra, Johan! Det skulle ha blivit tre, Johan! Va? Väldigt bra, han dök på början. Heja! Kommer tanken att man ska slå av lite, då är det bara bort med det. Ja, det får man göra, för här liksom, det går. Ja, det går, det är så kort tid där. Ja, det är svårt. Det är 6/10 minuter vi ska hålla på, eller göra 10 minuter. Ja. Man kan ju ha det, men... Ja, det är det som...